sakta när du svänger ut så där. Du vill inte ha på lite nu då. Nej, vi står ju still. Du körde ju om mig och ställde dig bredvid. Ja, precis. Ja. Och sen så körde jag på. Och sen så kom du farande på insidan. Nej. Jag körde på båda två. Nej, jag står ju först. Du kom ju sen, eller hur? Det är som nu. Nej, det förstår jag ju. Centimeter, så körde jag om. Jag kommer ju förbi, det förstår du väl. Vet du vad vi kan göra? Vi kan kolla upp den hemma på nätet hur det är. Så kan vi kolla båda på varsin, så kan vi se ja. Hur man ska göra. Du är med. Va? Nej, du måste släppa förbi för den är tyngre. Vad för du? Du har ju en tyngre cykel, du måste släppa förbi. För att den är tyngre? Ja, alltså förbi är liggande bakom dig på den här smala gatan. Jag blir ju liggande bakom. Vi kollar upp jag tror att alltså min tro är att den som kommer köra iväg snabbt, den som ligger ytterst, den får köra om och den som ligger inne får köra på utsidan. Tveksamt. Ja, men då har du två filer då. Vi kollar. Ja, vi kollar. Nu kör vi igen. Nu vinner jag. Du är envis och vill om det. Vad sa du? Nej, men i och med att du står där så ställer jag mig.
boxen. Ja, men om du kommer lite före mig nu. Det beror på att jag inte fått fast framfart. Ja, just det. Så då måste jag ju... Så då måste jag ha på mig. Jag ska loss.